Ja, hetaste kallpratsämnet det här året, det måste väl ändå vara den hybrida arbetsplatsen. Huruvida man jobbar hemifrån eller på kontor eller både och. Och frågan är om det går att vara ännu mer hybrid. Kan jag till och med jobba med kundservice när jag är på väg mellan skrivborden? Alla har vi säkert hört att arbete inte är plats man går till, utan det man gör. Nästa dimension är att inte prata om plats, utan även tidpunkt man gör sakerna vid. Till exempel kan du arbeta med kundservice via den kanal som är lämpligast under din restid. Och dessutom ska det vara väldigt enkelt att växla enhet. Men Radek, det här betyder ju att jag som kontaktcenteransvarig, jag kan tänka om när det gäller bemanningsplanering nu. Ja, det stämmer. Du ska inte bemanna per kö, utan snarare per kanal. Och det nya arbetssättet kräver verkligen ett nytt sätt att tänka eller planera. Hur kan man som teamledare stötta sina medarbetare när man inte är på plats fysiskt? Måste stödja min medarbetare inte bara mellan ärenden, utan kanske under hanteringen av ett visst ärende. Till exempel så kan jag lyssna med på ett samtal, coacha min medarbetare under samtalet och vid behov få samtalet överflyttat till mig själv.